Och vi väljer några här med Rashidis frispark. Och så den där, det här är Perssons räddning. Det är i andra halvleken alltså. Här är klockan på 58, så inlägget. Och så där får man leta efter bollen en stund. Meta gör det. Meta hade möjligheter i matchen. Framförallt också från den första med två lägen i slutet. Och så är det då Blomqvist som får undan. Och så Charbel George. Som sagt, det var som Kliberg sa. Trelleborgsspelarna tyckte han blev lite trötta. Men det här är ju en, två spelare som verkligen har stora kvaliteter. Det märks inte minst i offensiven. Och så den där bollen in från Jakob Palander som kommer in i andra halvleken. Nicken från Zoran Jovanovic. Här vändningen från Mattias Mete. Som kanske sover hyfsat bra i natten då. Han skapar i alla fall lägen men lyckades inte sätta dit den. Vi summerar den här omgången och konstaterar att vi får med oss då en stor seger för AFC United.